Hej, jag heter Kristina, är kommundirektör i Skellefteå kommun och varje onsdag så har jag vidrapporter över det aktuella läget i den här coronapandemin. Och igår så meddelade ju regeringen att besöksförbuden upphävs på våra vård- och omsorgsboenden. Och det här är naturligtvis ett mycket efterlängtat besked, inte minst för de boende och för de anhöriga. Som sagt, vi välkomnar alla den 1 oktober, men det här innebär också att vi kommer att se över våra riktlinjer för besöken. Vårt fokus kommer fortsatt att vara trygghet. Vårt fokus kommer att vara att göra allt för att minimera smittspridning. Så att det innebär att vi kommer att se över hur många besök vi tar emot åt gången med mera. Och mer info om detta kommer vi att presentera i olika former. Men vi kommer att fortsätta prata avstånd idag. Och trängsel i kollektivtrafik har ju varit något som har diskuterats egentligen under hela våren och sommaren. Och med mig idag så har jag Marie Larsson som är vd för Skellefteå Buss. Hjärtligt välkommen hit. Tack. Nu har vi pandemin pågått ett halvår. Vi har haft sommar och vi har haft semester. Hur har hösten startat? Ja, hösten har ju startat med en skolstart först och främst och skoltrafik som har kommit igång som har inte varit igång under våren delvis. Och jag kan säga att starten har gått väldigt, väldigt bra. Vi hade förplanerat den oerhört noga tillsammans med skolan just för att säkerställa att vi har turerna på rätt tider och att vi sätter in förstärkning redan i förväg där vi kan förvänta oss att det kan uppstå trängsel. Men vi har egentligen inte haft så många turer där det har varit trängsel, men vi har ändå haft förstärkning i stadstrafiken på Skelleftehamn, på Anderstorp, Morahöjden och så vidare, men också på regiontrafiken, Jörn, Boliden, Byske via Kåge och Burträsk. Så att egentligen är det bara någon enstaka tur där vi har varit i närheten av trängsel. Och ni fortsätter ju följa det här väldigt noga tillsammans med skolan också naturligtvis då. Men ni har också startat ett nytt 4-linjesystem nu från hösten. Ja. En ganska stor satsning. Vad innebär det här? Ja, det är dels satsning på ett nytt linjesystem för att bättre täcka upp vart resenärerna nu bor och verkar. Och det är en möjlighet att fånga upp ett nytt beteende innan man börjar ta beteendet att köra bilen. Det här kom ju precis samtidigt då med coronan, planeringen för det här och även med kvartstrafik. Och vi såg ändå att det är väldigt bra att dra igång den här trafikomläggningen och satsningen under coronan för att på så sätt också få hjälp av omläggningen att få till mer turer så att vi kan få glesare på bussarna. Vi har ju pratat nu lite grann om resenärerna och trygghet för dem. Vad har medarbetarna sagt och liksom hur har oron varit hos medarbetarna under den här perioden? Ja, initialt hade vi väldigt stor oro hos chaufförerna och det mötte vi på det sättet att vi bjöd in dem till dialog och tillsammans med chaufförerna hittade lösningar som de kände sig trygga med. Och det handlade bland annat om att flytta betalningsutrustning och valideringsutrustningar närmare framdörren och en bit ifrån chauffören så att vi kunde säkra ett längre avstånd mellan resenärer och chaufför. Och sen givetvis informera både resenärer tydligt om vad som gäller på bussen, att man söker avstånd och att man tänker på hygienen. Och det är ju sådana rutiner som jag gått igenom väldigt noga med chaufförerna också. Hela hygienfrågan har ju varit viktig för chaufförerna att vi säkerställer städning på bussarna, städning av deras arbetsmiljö. Så det gör vi både på bussdepån när bussarna kommer in från körning. Men vi gör det också synligt nere på stan med olika städteam som går in i bussarna innan de är på väg på nästa tur. Tack Marie, vi lär få anledning att återkomma kanske under pandemin men inte minst hur viktig kollektivtrafiken kommer att vara för ett växande Skellefteå. Absolut, tack. Ja. Och tack till alla er som har lyssnat och vi syns igen nästa onsdag.